Vi är Pasilingens barnsjukhus, Huddinge sjukhus, på kliniken för njursjuka barn. Ja, men alltså, en del av vårt CSR-arbete som vi, precis som du själv sa, kallar för att göra bra saker. Det är viktigt för oss inom AIK att också göra bra saker på platser i samhället där vi kan, både på kort och lång sikt. Vi har ju vårt ensamkommande projekt för flyktingungdomar, och att också göra det här som är mer omedelbart också, att skänka pengar, det är jätteviktigt för oss. Och det finns ju naturligtvis väldigt många behjärtansvärda saker att aktivera sig i, men det har också varit självklart för oss att det här var något vi ville vara med i, därför det finns kopplingar direkt till AIK när det gäller medarbetare som har kontakt med den här avdelningen. Ja, Nisse, du blev utsedd till årets spelare och fick välja att donera pengar till välgörande ändamål. Berätta vad du valde och hur du tänkte. Jag valde nefrologiavdelningen här på Huddinge sjukhus. Då, min son har föddes med reflux. Så vi är här ganska ofta, minst 3-4 gånger om året och tar prover. Nej, det har varit en bra grej, och sen tillsammans med TP här så ger vi lite godis och lite pengar. Så det är alltid kul. Nej, det funkar jättebra. De är duktiga, vet de kan, och framförallt när det gäller småbarn så kan det vara lite knepigt ibland och att få dem att göra det man vill. Så det är framförallt det, att de tar jättebra hand och duktiga med barnen. Ja, på vår avdelning så behandlar vi barn med njursjukdomar, men även barn med blodsjukdomar och lever- och tarmsjukdomar ligger också inne på avdelningen. Ja, det är, många av sjukdomarna är ju tyvärr kroniska, men med behandling så kan man må ganska bra. Men man kan behöva komma in och vara inneliggande några dagar eller flera veckor ibland. Och när de insjuknar så kan de ofta behöva ligga inne ganska lång tid när man utreder och sätter in behandlingar. Så att det kan vara tuffa behandlingar för barnen och familjerna. Så det är alla som är engagerade här och ger sjukvård till våra sorgsjuka barn. De är engagerade väldigt mycket. Så för oss, det ger mycket glädje att vi kan göra något som kan hjälpa dem att må bättre och att ha en bättre livskvalitet framöver. Så det är jätteviktigt.